Tenemos que esperar que consigan un mejor club nästa år. Du ska spela, du ska vara med i poollaget också med Sullerman och Jim. Vi behöver en fjärde man också. De går också. Ja, med dig. Vi letar efter en fjärde man. Han sa att han hade ont om tid. Ja, eller hur? Ja. Får gå på han igen. Det Niklas hade tittat på, det är en viss övergångsperiod och sånt där som ska byta klubb. Tydligt. Men det vore ju kul, jag menar, både att det är ett bolag då, ni gillar ju att spela på, ja. Och att KBK finns kvar. Ja. Mm. Är det tremannalag? Mm. Jag skulle man snacka om fyra. Ja. Ja, det är ju bra. Det är alla. Jag kanske kan värva Niklas Bergendorf. Ja. Vi är på början nu. Ja, perfekt. Ja, jag ska ringa honom. Alltså, han spelar mest i trevallar. Han har blivit jävligt bra i trevallar. Han är 11 i Sverige. Han har knappt spelat än. Mattias spelar också. Ja, men lite då och då bara. Niklas går in för det. Kämpa här. Han vann sin första match. Vad står det? 2-1 i Jupper. Han är inne i Jupper. 25,46 sekunder. Han har dragit ner igen. London Derby. Ja. Och det där har jag aldrig sett förut. Att de har snitt. Sullivan är här. Nu trycker på männen för alla spel. Jag sa AST. Salman är snabbast. Lägst där Lee Walker, han tar längst. Ja, jag har redan berättat det. Jag har aldrig sett det här. Det är en ny grej det här. Ja. Men jag tror att vi play championship. Han hade 12 sekunder i snitt. Alltså, det här var en match han var. Alltså, det här är sjukt. Alltså, det är... Jag har sett 14 nu, så hade han varit med 12. Men det hörde ju bara en. Selby borde vara favorit, men det är Selby som är favorit. Alltså det är sjukt att Selby spelar skit säsongen i stort sett. Han har gått igenom, men så kommer han igång lite i det. Ja. Då är han väldigt fränt. Nej, utan... När börjar ni? 21. 22. På lördag, nästa lördag. Selby var han är favorit. Man orkar hela turneringen. Ja, jag
pratade jag med många spelare. Jag var i Kina några dagar. Och de tror inte på Sandro. Det är det. Nej. Och de som David Gilbert och Michael Holt och de där pratarna som är med kvalen. Sen så de går vidare så lottas de ju. De hoppas på förmöten. En bra lottning skulle vara Sean Murphy eller Luca Brissett. De anses vara ur farläget för det. Alltså. Ja, men i China Open så är det 0-6 där direkt mot Chris Wakely. 0-6. Ja. Ja, precis. Där vi är i nacken. Men du vet som ibland glömmer bort att ta kurvan, det är bara rakt ut genom staketet. Så han är ju med. Han hade ju första matchen. Kolla bara. Vi får se den bara. Han är lite snabbare än lyftig. Jag tror inte. Jag vet inte om han har. De har med det från Ryan Day, 16 sekunder. Tränar typ Peter Ebbe. Ja, han simmar ju några kilometer och hämtar jävla morgon. Och äter ett kilo morötter. Han har väl vägat över honom också. Mm. Så inte det är så sant. Att det står ju att det är en regelbok på kartan när det inte finns kameror och sånt där. Utan domaren som i första hand domar på bollar som riktigt påverkar spelet. Det är viktigt att de går på en svår utbildning. Om det perifererar domaren så... Ready for it, right?
Vad händer här? Kan, om man, det är upp till dig och barnen. Jag vill också träffa om man har öppet. Då måste vi säga till honom. Jag tror att på Twitter är det när man har en skadning. Ja, men det måste man göra. Annars så faller regeln bort. Vadå? Nej, han måste kunna sätta mitt på. Va? Faula två gånger av med klarboll. Inte bara på sidan. Klarboll. Okej. Så att kunna sätta mitt på. Inte bara på sidan. Peter är på 29 sekunder. Ja. Jag fick in ett spel tack vare att
du och Björn skulle kunna ha varit ett bra lag i lagen. Ja, det är något sånt där. Ja. Thank you.
Någon lapp på oss?
sex redan då. Ja, just Jag har tränat till. Jag har aldrig spelat så roligt.
Det är ingår som tävlingsdel, man måste lyssna på folk som beklagar för att det är spel. Ja, det är så jävligt jobbigt. Ja, det är som att träna så gott. Ja. Om jag inte höjer med fyra klasser så åker jag ut. Om jag inte höjer med minst fyra klasser så åker jag ut nästa gång. Okay. Fyra klasser upp nästa gång. Som är på minus ett. Minst upp. Okej. Och du vann i alla fall. Ja, ja. Det är rutin. Bara rutin. Alltså jag har spelat det. Och så kommer ju ner på en rull så att säga. Och jag kan rulla in i det. Jag kan ju göra det till det svårare. Om jag då får chansa. Ja, så får jag den där förmågan också. Jag vet inte, man höjer sig, höjer med platsen just då kan just då sätta mig på huvudet. Lite för långt att sätta mig på så det är ju det där man, det är bara det. Man vet ju att det är ingen idé, så får man släppa arbetsla. Och om jag missar den så missar jag. Jag har tagit min. Då har du tagit chansen i alla fall. Det blev en diskning här, VO nu. Benjamin Lackey har vi inte sett. Ja, är vi vidare i kvartsfinal? Ja. Yes. Ja, han svarar på en lätt plats. Han vann inte semifinal. Han hänger telefon. Han svarar inte ingenting. Han har inte. Han brukar komma. Han var inte här igår. Han brukar komma en eller två dagar innan och ställa sig i spelen. Men jag har inte sett honom i tag. Nej. Jag får med. Men det börjar visa sig nu att man inte har levt på... Vi kan inte spela en minut, vet vi. Eller väntar han på någonting? Ja, jag har sett chef, han vet allt. Belan, vilken möte är det? Vem är Belan? Vem kommer han att spela med? Vet ni? Ja, han står ju där. Ja, det sa han. Han är på träna, så jag visste att han skulle
du ville fråga? Va? Vad var det du ville fråga? Ja, jag vill veta vilket han spelar. Det är sant. Sant. Ja. Bra, ja, han slog alltså. Han slog Irland, eller? Ja, det var två. Det var, vad hette han? Roman. Kigan. Som brukar bli så. Ja. Han gjorde en fin avslutning. Så. Ja, det kan han. Kortspelare. Va? Han är kortspelare. Om du tar bort bollar så att det bara är en sekund kvar. Ja. Då är han farlig. Kommer på mig. Han är livsfarlig på slutet. Om det är jämnt och det är någon på röda kvar. Jag har sett honom rensa ut. Va? Ja, men min råla på bordet. Well, no, lost. No, I can't say. I know that. did you have your muffin? No, I didn't. You dumbass. Yeah, I should have. I told her not to eat both of them, so better go get your muffin pretty soon. Yeah, I guess that. Maybe I can. I'll take it back. Thank you.
Det är mig. Ska vi spela? Ja, bord 4. Samma bord igen. Jaha. Ja, jag kommer med det. Vem är
så vill jag göra det. Det är då bara en, två, två och en halv timme. Ja, nej, jag trodde det var första fem. Då ska gymmet ha nu. Ja, det är det. Närheten mellan
Det som inte tror jag är bra, det är att spela SM och så rusar vi iväg söndag kväll. Nej, det kommer inte funka. Ja. Om det inte är världens snabbaste som tidigare. Ja, det är inte det. Jag tänkte att vi ska kunna ta det. Men plöjtmatch brukar jag kunna ta det som en bortmatch. Andra sidan så åttonde gärna brukar jag vara utsatt på. Och då har man ju en sida där som tidigare. Staffan har ett helvete, jag går och trevligt. Jag går med Michael Hall. Ja, precis. Jag träffade ju, det var också meningen, jag var inte ens med, men jag träffade ju många till frukost. Jag hade ett långt snack med Hamilton, för vi åkte samma bil ut till arena när han skulle spela. Ja. Ja, de är ju genomgående, det är trevligt, hela gänget. Ja, det som är skönt med snoken. De flesta i alla fall, de är ju inte roliga. Nej, det är ju arbetat till det. Det är ju som man är inte märkliga. Det som slog mig är alltså... Ja, som Murphy, förutom. Ja, Murphy. Men förutom som Murphy. Det var ju fördråkligt. Han stängde av henne igen. Det drar så mycket ström, jag förstår ingenting. Så jag satt ju bordet bredvid och vid invigningsbanketten. Ja. Det var ju en stor. Då har de satt alla stjärnorna vid ett bord, så där sitter Ding och mig, där sitter Mark Williams, där sitter hos Sullivan, där sitter Murphy, där sitter Axel. Så snackar och så här. Murphy snackar och snackar på högt och pratar med någon. Så Ding tittar i sin mobil hela tiden, sen blir det lite efterhand. Så blir det Sullivan, Mark Williams, Ding Junoi och John Higgins. Så här sitter Sura och pratar. Rätt som det eftermiddag så ser jag att alla har gått utom Murphy. Han sitter kvar ensam i bordet. De andra orkar inte med, de har dragit. Och han såg verkligen ensam ut, så det kom ju en coach eller tränare. Ja, prata lite. Ja, för värmen så. Ja, det var ju där på den BTC-tränaren. Så hade de ju då, ja, de hade ju en sån kant liksom där jämna många av dem som satt och sig de byggdes där och så fick man inte bra för det. Okej. Okay. Och då var det ju, det var skillnad på, om någon Higgins sitter där och skriver att det för det liksom så, men när Schumer förkommer det sig, då var det liksom, det var den här stjärnan som sätter sig här, ja. Och så kommer fan in och så skriver upp samma. Ja, det var ju som en tennisstjärna liksom, som var autograf. Ja, jag tror att de andra hade, alltså, jag tål ju inte det där längre, vet du, när han blev utslagen, när han förlorade finalen mot oss, hade man i
Kitchen. Ja, så ska han ju intervjua lite då efteråt först. Och sen är det ja, ja, man säger att han spelar bättre än mig. Ja, han pratade ju 10 minuter. Precis som han hade vunnit med sig. Ja, han spelade bra. Ja, och min fan var babblad, du vet. Men något som, alltså, det kanske var jag som var något som slog mig med alla jag träffade, att de har alltså en utstrålning, så här, de är så jävla lugna hela gänget. De har ett center i magegropen. Ja, värsta magegropen. Det är den coolaste magegropen, jag tror jag någonsin har sett. Jag kan inte ha sett någon person. Någonsin. Var du med i Finland? Nej, jag har varit i Finland. Nej, men nu på provantävlingen där, det var ju Mark Williams. Jo, jag var där då. Ja. Han gick ju runt, han hade inte spelat, han gick runt i någon jävla pyjamas. En träning som går, så, eller sättet han gick på, det var en sån här buddhistisk på något sätt. Inte så här slutet, utan så här. Han var den enda jag sett som av de där engelsmännen som jag sprang på dem när de stod utanför kolmången. Och det var ju 25 grader. De hade ju inga kläder. Och där stod de med Kristine som en annan. Så stod man på en förändring som låg 25 grader i Kina. Och beställde en korg. Det var som att det var sol och varmt och ätit. Ingen liksom. Kör något så här asiatiskt. Han dricker, så det var gömmet vatten skulle han ha med här. Mm. Det är ju lite diskussion. Ja. Du åker ju där vid diskontret i Lägersten. Jag har ett tempel där hos mig i Rosersberg också. Ja, det bor en lama, hans fru. Alltså de har ju ett hus då. Sen nedervåningen är liksom han är en person med en annan lag. Så jag vet inte, jag tycker så är det en liten vanlig inkarnation. Skulle inte vara det, jag är egentligen inte jag. Jag har inte bett om det. Precis. Jag skulle bli lite, jag skulle bli lite skönad. Det är jag. Ja, så han är i alla fall såhär. Vad jag förstår så är de liksom anställda, eller han är Penna, finns inte. Men jag ska tillbaka, det är min. Ja, det var torsdag och söndag har vi meditation. Okej. Så jag har varit där på torsdag. Och på söndag är det på meditanska. Det är jättejobbigt, för det är så klockor och texter. Tibetansk och buddhist. Ja, ja. Så jag plötsligt så säger de att man pratar om att sitta alla i jordrummet i någon sån här fras då, som man bara säger när man dyker upp i huvudet så ska man säga. Om man är tack. Ja, om, ja just det. Ja, så man sitter där och så blir alla tysta. Så, ja. Så hjälter de på att man och så kommer det där. Så där har man liksom är du med på det? Nej, jag går på den svenska. Det är på torsdag. Jaha. Ja, den är kort, då kör man på söndag med den här långa meditationen. Så på thailändska, eller inte på thailändska, utan på thailändska. Så att det är... Men torsdagen är det. Det är faktiskt fantastiskt. Jag vet inte vad det är, du sätter det. Så lägg bättre ut och sen låg jag liksom tar en te-kopp och sätter där. Så läser man igenom en text och så efteråt känner man sig rätt fokuserad. Ja, jag gick på sånt där när jag var upp. Ja. Tidigt.
Ja, just det. Och du gör dagens jävla mat. Det ser ut som det som är ursäkt. Det är verkligen helt otroligt. Mm. Så jag var ju där i två månader. Det var olika gäng som körde. Det här är ju till en amatör. Jag tror han är bossen. Ja, det ser ut på hans kropp. Jag ser på kroppen. Det var fint, det var vår i Kian. Oj, då får vi körsbärsträden också. Ja, det är körsbärsöppelkoksträden. Den här är från 673. Och kejsaren av Kili uppbyggade den, för kom en mörk hem från Indien med en massa buddhistiska dokument som skulle förvara sina pagoder. Det var jag högst upp i också. Jag ska ta mig till Kina, men det är ett kulturarv som få andra har. Ja, ja. Eller inga andra har ett sånt kulturarv som de har. För det sträcker sig tillbaka av långt väldigt. Det här var ju när buddhistparken då i sten. Så det är en inskription. Ja. The plants are just beginning to sprout. To walk upon them is shameful. Mm.
sa du? Thank you.
Thank you.
så Bella har lite mer sin betalning. Han vet att han ändå kommer vinna sig, eller vadå? Kör den taktiken. Det är bra för självförtroende. Ja, just det. Det behöver vara stort för om man ska iväg dit bort över till England. Så. Det behöver vara mycket stort för mig. Vad ska vi köra med för benknäckare till Benjamin? Där? Vi kör bara lite, tar dit, vi tar någon liga nere i Göteborg. Jag vet inte, alltså det är ju... Det är bara det att böten om man ska vara lite oftare så man kan ta upp sakerna. Jag hade ju Wingert var mycket för disciplin. Han var ju med i kommittén också. Ja, ja det är viktigt att det, det måste vara lika för alla om vi säger så. Mm. Det, annars är det problematiskt. Ja, precis. Det var ju som Bellen missade här. Det blir som det blir tvär. Det hade han så många. Han är en bra tankeställare, jag vet inte hur det är. Vad sa du? Han är en bra tankeställare. Ja, absolut. Det är bättre att göra det här än någon annanstans. Mm. Det är lite viktigare. Thank you.
Vad sa du Benny? Benny kör på sig. Han sa det, det är länge sedan han varit i vattenträdet. Höger. Ja. Svart lite också på sin prick. Ja, på sin prick. Fyra.
varmt.